Yep. Hold. Hold. Det är bra. Ja. Japp. Linjen är bra. Bara fart. Mer. Japp. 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 Mer. Japp. Japp. Hårt. Japp. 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 Det är inte den där. Sitt. Nästa bara släpp, borde vara bra. Den är inte lång tror jag inte. Kör ni, kör, kör, kör. Behöver gå, behöver gå, behöver gå. Behöver gå grabbar, kör, kör, kör! Good luck. Congrats. Good luck. Thank you. Good luck. Good luck.